Jag har följt Charlie Weimer sedan han var ung kristdemokrat. Och jag gjorde en rätt stor intervju med honom i vintras, vårvintern. Och då upplevde jag att han hade egentligen gett upp förhoppningarna om Kristdemokraterna som parti, både till innehåll och till förmåga att nå framgång. Så vad tror du var den stora anledningen till att han bytte till Sverigedemokraterna? Ja, men han har ju motiverat det själv nu, och det har ju handlat om det hot från, som han upplever från islamistiska politiker, framförallt i Belgien där han bor eller verkar. Han är ju stabschef åt Kristdemokraternas EU-parlamentariker. Men då hade vi också ett samtal om så att säga vad han upplevde vara nya utmaningar i politiken i Sverige, och hur Kristdemokraterna tyckte han hade liksom svårt att se dem, för att man var så fastlåsta i helt andra motsättningar och intressekonflikter. Hur mycket behöver Sverigedemokraterna Charlie Weimers? Det är en politiskt erfaren person och en person som har legat relativt nära en åsiktsgemenskap med delar av Sverigedemokraterna. Så de är nog jättenöjda. Den här beskrivningen som görs från sverigedemokratiskt håll om att det här skulle vara någon slags brobyggare till de gamla borgerliga högerpartierna, liksom Moderaterna och Kristdemokraterna, det vet jag inte. Det är ju så här, när det kommer ner till partibyten så är ju lojaliteter enormt viktigt i politik, och svek är en väldigt känslig sak. Där är ju partipolitiken lite som klansamhällen, höll jag på att säga. Alltså, det är inte så många i kristdemokratin som gillar Charlie Weimers idag. Det intressanta är ju förstås att det här sker när det sker. Som jag sa så var jag inte så förvånad, och jag skulle heller inte vara förvånad om det dök upp indikationer eller snarare bevis på att det här har varit bestämt eller planerat en längre tid. Det är ju naturligtvis inget som Charlie Weimers, han säger ju att nej, jag bestämde mig alldeles här på morgonen eller i förrgår eller något sånt där. Men jag tycker nog att det låter snarare som att det här har varit på väg ett tag, och det ställer ju en del frågor.